Hej, jag heter Pelle Höglund. Jag gör lärande musiksagor om djur och natur för barn. 2011 gav jag ut Tore bland Afrikas djur som blev Grammys nominerad. Året efter gav jag ut Tore och skogens djur. Båda sagorna och låtarna är mycket populära och spelas över hela landet. Nu vill jag ge ut en tredje saga om Tore och Ama. Den handlar om miljön med fokus på vatten. Handlingen i korthet är att Tore och Ama fiskar och får upp en kräfta. Men kräftan vill inte tillbaka i vattnet igen för det är så skitigt där. Då bestämmer sig barnen för att hjälpa kräftan och försöka ta reda på varför det är så smutsigt i vattnet och om man kan göra någonting åt det. Så startar de en upptäcktsfärd tillsammans med kräftan och träffar på en massa djur som lever i och runt vattnet. Och varje djur berättar med en egen sång om sina egenskaper och vad som händer i vattnet. På så sätt så får man lära sig om klimatuppvärmningen, kretsloppet, övergödning och rovfiske och andra saker som händer i vattnet just nu. Själva sagan och boken är färdigskriven och låtarna finns i skissform. Det vi behöver göra nu är att förädla låtarna och spela in dem i studio med bra musiker och sångare och trycka upp en upplaga av sagan. Men det har vi inte råd med. Och det är där du kommer in. Vi behöver sälja minst 1000 exemplar av boken och skivan i förskott för att ha råd att producera den. Om du tecknar för en eller ett par böcker så hjälper du oss med det. Sprid det här budskapet till så många som möjligt. Nätverkande är vårt enda sätt att nå ut.